Vad sa du? Ja, Sony Ericsson. Sony Ericsson. Ja, precis. Vilken modell? T650i. 4650? Nej, T650i. Aja, just det. Ja. Du bor i Västerås, va? Jo, precis. Ja. I stan. Stadion. Ja, i stan. Nära Central Station. Ja. Ja. Kan du säga mig sista pris? Jag kan ta den på 900. 900. Det är sista pris, ja. Jo. Det är... Cool pris. Vad sa du? Cool pris. Ja, okej. Okay. Ja, vilken pris blir sista? 900. Ja, nej. Okej. Okay. Ja. Jag tror att det blir lite billigare om jag ska ta den på en gång, exempel. Eller hur? Ja. Eller hur? Jo. Hur tänkte du? Jo. Vad sa du? Tänkte du prisa med det? Nej, jag ska beställa, jag kan beställa eftersom jag har... Jag dricker, jag kan inte köra bilen som det är, jag dricker. Ja, men jag kan beställa taxi på en gång. Oj. Ja. Ja. Som det... Men det låter som en kul idé. Vad sa du? Det låter som en kul idé. Aha. Ja. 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 Ja, som det... Men imorgon då kanske, om vi kan träffas någonstans. Imorgon? Ja. Ja, okej, men var är det någonstans? På stadion. Vid nära stadion? Central Station. Stadion. I stan alltså. Ja, där jag var där. Vad sa du, ditt jobb? Jag var där liggade. Stadion där bredvid McDonald's, ja? Ja, vi ska. Ja. Samma, kan du säga mig vilken är systemet det är funk? Det är 3G eller den funkar till allt. Jag vet att det funkar till allt, men jag måste veta det har simlås eller no, olås. Det funkar med alla kort. Ja, okej. Okay. Allt. Ja, okej. Okay. Ja. Okej. Okay. Men som, kan du om du ska den, kan du bjuda på mat då, eller? Vad sa du? Vill du bjuda på mat på McDonald's? Ja. Kan du göra det, tror du? Jag är hungrig på morgonen. Aha. Ja. Det blir kul om du bjuder lite. Ja, just det. Så kan du få bättre pris. Lyssna på mig. Ja. Jag kan komma på en gång om... 20 men, minuter, imorgon, halvtima. Imorgon blir bättre. Imorgon. Jag måste sova lite. Ah, okej. Okay. För jag är hungrig och då går jag lägga mig. Ah, ja, imorgon, jag också. Ja. Men vilken tid? Cirkus... Efter jag på kvällen, det blir passat till mig eftersom jag går på jobbet. 12 slagen. Vilken? 12.00. 12? Ja. På natten? Nej, imorgon. Jag har sagt till dig, jag är på jobbet. Så det passar till mig efter klockan 6. Ja, men 7. Ja, okej. Okay. Det är bra? Ja, det är bra. Okej. Okay. Men ska jag ringa dig imorgon? Ja, ring till mig imorgon. Så kan vi träffas i McDonald's. Ja, kan vi fika lite och diskutera prisen. Det är det. Ja. Ja. Så men det är med kartonger, det är med allt? Ja, det är allting. Aha. Det är bra. Funkar det bra? Ja, det är bra smak. Den ser ja, jättebra okay. ut också, så det är kul. Okej. Det är en kul mobil. Aha. Ja, okej. Okay. Det är bra ljud också. Så men ring till mig efter klockan 5 imorgon. Efter 5? Efter 5, som är... Okej. Okay. Ja. Eller vad är det? Klockan 7, ja? Ja. Ring till mig klockan 7. Ja, det... Jag blir vänta på det. Är, ja. Ja, Uga... Okej. Okay. Någonstans är det Stadion McDonald's.
Ja, vid över Central Station. Ja. Ja, det är bra. Ja, okej. Okay. Ja, okej. Okay. Ja. Tack för samtal. Hej. Okej, vi hörs. Hej då. Vi hörs. Hej då. Hej, hej då. Hej.